Så. Jag kör Timo, kan jag göra. Snälla, inte Timo. Kom igen, han är asbra. Tycker inte jag. Fucking giva assassin. Jag vet inte. Jag kanske nog kör garden, tror jag. Ja, han ska ju, ja. Men Ville, du kör mig inte, Ville. Ska jag middag? Ja. Okej. Okay. Säker på att jag ska middag? Ja, det ska du. Okej. Okay. Måste du gå bottom honom med ring? Rise är säkert secondary fighter. Ja, men det är inte konstigt. Fan, det är inte fighter. Men du tror att fighter är, Emanuel. Fighter är för att man står och skjuter på varandra. Nej. Fighter är typ krigskämpa, det är typ krigs typ. Ja, men alla är ju fan fighter då. Jag också kör brand med skin. Nej, inte Draven. Han står typ och bara sallar sig lite roll och han är inte ut key. Han är jävla 40s. Han är marksman. Draven är 40. Nej, Draven är 40s. Så in i helsike. Welcome, League of Draven. Nej, det är... I'm a 40s. Jag vill ta lite ego-pickebil. Draven är 40s. Nej, Irelia är det. Nej, Irelia skiter ju om inte hon. Hon blir ju inte lika smuttig här och där. Så hon har typ, det ser ut som om hon har grått armhål och hår. Det ser ut som det. Kolla, jag kör Vandal Brand. Du får inte mobba mig för det var länge sedan jag körde Brand. Du är sämst med Brand, nej. Ja, det skulle inte. Nej, inte Evelyn. För du är jobbig hon är. Nej, du får typ köpa den här oraklet för att kunna hitta den hela tiden. Hon är ju squishy som en typ. Ja, fast du vet, tänk att hon... Varför ska man ha Rikers Elixir till hon eller till någon för hon? För att du vet, hon är stealth, hennes passiv är så att hon är stealth. Jo, fast det är bara när jag inte är nära. Ja, exakt. Ja, fast du vet hon lägger en ability så hon får så här, du vet, extra, vad heter det, moment speed och så. Så, kan hon, så kommer hon bara springa ifrån det och så kommer hon vara stealthat sen. Så ser du henne, det är mycket roligare. Ja, men köp ward hela banan. Ja, fast du kan ward, du måste ha sight ward för att kunna se henne. Ja, speciellt. Eller wisdom ward, eller vad heter. Ja, köp dem då. Ja, fast jag orkar inte köpa dem för de kostar 125 spänn. Är du fattig eller? Ja, jag ska börja med en Dorans. Nej, jag ska inte börja med Dorans ring alls. Kolla det här, ge också en fin planta. Ja, fast det är bara nobs, sådana som typ KSR som har plantor. KSR eller vadå? Japp. Ja, vad tror du? Kolla, Irelia sån här BH ser ut som att det är två rumpor på dem. Och så ser det ut där, och kolla, det är en rumpa. Och så ser det ut som att det är typ kuper. Så sätter de ihop sånt, och ser ut som en apelsin. Men är väl inte sådana äckliga? Fan. Vill ha blåa hängpattar. Det är det jag verkligen gör. Men Ash är fina, Ash är fina. Ash, men hon är typ grå, Pucko. Ja, hon bor i vinterlandet. Ja, och man kan ju fortfarande sol i solarium. Nej. Typ Draven är för såhär 40 såhär, bara kolla min tatuering, jag har muskler. Så är riktigt spännbög Draven. Han har en tatuering. Jo, det har han. Nej, han har ju fan Han har en krona och så har en tatuering på armen och så på typ magen, halsen. Han är bara ritad där, han är lite. Fan, vet du det? För jag ser han. Men det är ingen. Nej, ser du gangster jag är? Ser du min sån MC-snubbe? Jag är sån MC-snubbe. Sitter på pub och dricker öl. Ja, jag gör det. Brinner i huvudet också. Han är ju cool brand. Han dricker lava. Nej, han dricker vatten i morgon. Det var också en video på YouTube. Bara, jag säger jätteledsen. Bara, varför är du ledsen? Jag kan inte äta glass. Det är så varmt, men jag kan inte äta glass. Så han kan inte hålla i någonting. Allting han håller ju går sönder. Det låter som en jävla... Han är sån gabbe. Kolla. Ja, det är som mig faktiskt. Bara så alla vet, så gabbe kan inte hålla i någonting, det går sönder. Det räcker att han petar på det som går sönder. Alltså, då går vi i topp, eller va? Nej. Jo, vi går topp. Måste ge bort. Räck för dig. Bort. Jag ska börja med min... jag tror jag ska börja med E. Vem är kul? Ha, då kommer ju alla bara se vad jag gör hela tiden. Ja, men Draven topp då? Emanuel som är... Det här som jag försöker kolla på nu, det är Rengar. Och Gabby kör Volleyball som senaste matchen. Och någon Nobi Draven i 40s. Och måste ge bara någon jävla kinesunge. Kolla. Kolla. Haja. Jalla, Gabriel. Jalla, Gabriel, Gabrielsson. Så jag dansar runt min eld, kolla.
I can't do move. Vad fan är pre-made? Pre-made är att vi pratar med varandra. Du är förberett. I'm bored walk. Men vad fan? No. Jävla tungt att gå på spelet alltså. Ah, oh, shit, jag ser Ash, vänta. Här, hallå. Nej, jäkla varskådar. Jag gillar min passiv. Jag får alltid lag när jag går bort alltså. Jag får alltid lag då. Varför går du bort och går mid med mig och tar Ash istället? För jag vet var den är. Jag kastar en kul. Går Ash mid? Japp. Hon är ADC eller vadå? Hon kanske vill gå mid, vem vänta, vet? Vänta, måste ikomma. Oh shit, hon försökte skjuta mig. Jag kan hoppa, dig ska hoppa. Vad gör J då? Han är ju efterbliven. Jag ska låta henne få skjuta på sin mana. Kom igen då. Nej, Imona, du kan hoppa längre än vad rangen är, vet va? Nej. Jo, kom! Imona, kom hit nu då. Kom. Nej. Vad gör, alltså, vad gör alla? Du är dum i huvudet, Imona. Alla ni är ju konstiga. Shit, hon grittar på mig. Hon skadar typ hur mycket som helst. Hallå, hon är fan min! Nej! Fan! Riktigt first blood. Fan, hon är ju dämpat åt honom sönder också. Men Imona, kom hit. Imona, kom hit. Ja, jag kan inte styra musen. Gabbe, snälla, var kvar här. Hon skadar så mycket. Never. Ja, min mus är paj. Men du är dum i huvudet. Varför gjorde du så då? Hallå, vakna. Hej på dig. Hej på sig. Fan. Varför kör Elina med aperrunor? För att hon får HP för ett rump. Fan vad gött det går min farm här alltså. Sing. Jag har 9 farm alltså. Ah, Immanuel, du har bara 0 i farm. Ja, 2 i farm. Om jag kan inte röra mig. Jo, det kan man. Nej. Jo, man trycker på musen. Men musen funkar ju inte. Jo, ja. Det funkar den. Ja, det funkar. Du får, alltså, du får... Men kom topp, Immanuel. Du behöver inte förstöra din mus. Men vet du vad topp är? Här uppe är topp, liksom. Inte där nere. Det är bort. Det går att vända på skärmen, då blir det tvärtom. Ja, jag gjorde faktiskt det. Fan, vi underlävlar. Kolla! Åh, vad dålig hon är. Hon har 7 i farm, jag har fan 14 farm. Du, Imane, rör inte min farm, snälla. Jag fick den inte. Jo, det gjorde du. Nej, jag fick den inte. Jo, för det var det först. Nej, du fick den ju inte. Så är det. Vad fan, jag måste ge! Han går... Vad så helt... Åh, vad nice! Nice! De möter Evelyn. Jag skulle egentligen möta Evelyn, tror jag. Så vad fan gör de här, seriöst? De har typ turret diva, liksom. Hoppas ni tar dem bara. Vilka jävla CP-rush på slutet? Fick ni dem? Nej, Manuel. Jag hoppar till den. Ja, men din hoppskada är inte lika mycket som en basic, Manuel. Eller jag tror du skadar lite mindre än basic. Lite mer, tror jag. Nej, det jag tror du kan se det, alltså. Jag ser basic. Ja, oh, basic är det. Det är helt vanligt basic är det. Det räknas alltså som basic. Ja. Jag vet exakt vad jag ska bygga för att skada så lite som möjligt på mig. Jag ska börja med en Sonas Hourglass. För då får jag armor. Hon kommer inte skada mycket. Jävlar, det är nog! Åh! Här är 7 HP. Du är dum i huvudet på riktigt. Fick du inte 2 kill, Manuel? Nej, hon fick ju jävla CP-rush. Alltså hon förstår att hon inte kan. Hon förstår att AP-champs är bättre än en ADC mid. Men Robin säger att... Noel, snälla! Hon kommer dö i pest. Hon dör i pest. Hon tog inte i pest. Jag älskar min ult. Jag kommer studsa på alla. Och så får de alla som går på mig kommer få ignite också. Min passiv är så att alla jag attackerar med bait eller med abilities. Alltså, jag lovar att jag kommer kicka dig. Nej, jag låg min dubbel blev på en jävla minion. Spel det fri, det får de för många minions. Ska ni ha gankhjälp eller? Jag har ult, vet du va? Nej. Har du ult? Nej, om typ 2-3 minions. Har ult. Så. Jag vill ha min passiv. Jag har en sten i halsen. Ja. Kan inte du göra något mer idag än det? Jag har gjort något mer idag. Än det där. Men jag var ju inte förut. Vill man vara det där? Ja, du, det kan variera. Ja, det kan variera, ja. Kan det?
kan. Det luktar äckligt. Jävlar! Hjälp, jag kommer dö, jag kommer dö, jag kommer dö, jag kommer dö. Fan, varför skulle jag göra så? Men Imon, varför gör du så? Ja, jag vet inte, jag är jävligt dumt. Imon, du är dum. Ja, du är ju fida nästan nu. Nästa bara. Chinchau var från 1-1-1. Okej, jag ska skärpa mig. Kan du skärpa dig? Jag ska skärpa, jag ska inte göra sina självmordsuppdrag mer. Nej, jag ska... Kolla på skärmen, inte kolla typ där borta liksom. Typ, vad gör hon där borta? Hon kanske... Jag fick ju chatta på någon. Laga mat. Fick du? Nej, någon fick chatta om 500G på Master G. Det har du koll på. Men kolla chatten. Ja, men... Ja, efter den här matchen. Herregud, jag måste gå ut tydligen. Jag orkar inte. Det är för långt. Vad ska du ha ute då? Ja, det kan vara. Jag går upp till Gabbe. Spel hos han, eller? Nej. Ska jag vara med han bara? Kan du det? Jag får visa mig med gubbe gubbe sen. Får gå in där imorgon. Nej, du är inte Evelin. Vad fan har du? Ah, här jagar mig, här jagar mig, här jagar mig. Tacka mig. Evelin är väl 3 eller 4 är hon i. GP är väl 5 i Fanders. Fan! Jävlar, hon spurte som jävla... Ray Ghost, Loni. Ja, jag gick jävla fort gick det i alla fall. Ser du? Ser en OP-kombo vi inte är. Det är fan. Nej, men seriöst. Jag har inte fått ett enda kill. Jag känner mig underlevlad. Jag har 0 och 0. Det blir trevligt förstås. Hur level är du? Du är ju 6. Jag är också 6. Åh. Det är SSS1 här. Vem är det? Det är Ash, nej det är R1. Det är R1. Du har fan tur att ta upp nästan. Det gör vi fan. Ha! Snälla, ta den snabbt då för jag orkar inte stå mot hon här nere, hon är jobbig. Min Q skadar på turret, det är jävligt bra. De kommer att fokusera mig, jag lovar dig. Ja, synd! Ja, men, synd förbryr mig inte! Men vad gör de bort seriöst? Är de dumma? Varför lämnar du mig? Vill du få hjälpa mig? Vad ska jag göra med den här HP-tunnen? Urda! Ulta! Tror du att jag kan ulta? För att rädda dig. Ja, faktiskt. Jag har inte ulten då så att... Vem är en dum hund som skäller? Var det en hund? Gabbar om hund. Ja, det är inte här. Det är inte här. Men vad fan? Det är Robin! Nej! Stryp din hund, snälla. Den skäller för högt. Lopp in. Gå upp och så slår du bara på hunden lite typ hårt. Nej, men fan alltså. Jag kommer upp, ni verkar sumpa hela matchen. Men det är Emanuel. Ja, men du, vad beror det på då? Du är med. Jag vill köra mot dig. Du ska köra Ebbe, men kom att ni kör en med en sen då. Okej. Jag ska bara lägga upp Irelia, men hon verkar ha flytt för länge sedan. Ser inte du behöver det la jag igen. Jag vet. Rör hon inte. Vad fan? Måste ge seriöst. KS. Ja, så Robin. Förra matchen. Alltså seriöst, vad är du bara level 3, Emanuel? 5 är jag. Du är noob. Du vet, har minst farm av allihop. Vad beror du på då? Min mus fackade upp, jag kunde inte röra mig. Han slog på sin mus att han gick sönder typ en stund. Nej, det funkar. Sen jag räckte ju kontakten och sen funkar det. Jag reda typ fokus av mig. Det här hjälper då, hjälp mig! Jag gör det, seriöst! Nej, seriöst! Det var inte riktigt, jag vet. Jag ska gå igen självmord. det var ganska roligt ändå. Ja, jag vet. Hoppas att du blir reportad. Du bara gick in där och hopp. Ja, men jag hoppar bara. Det är just därför man inte vill spela med dig, man. För att du ska alltid komma in och göra något typ bara för att kåsa. Ja, men det där var faktiskt lite kul faktiskt. Nej, jag bara inte. Jo, det var det. Jag går nu alla mitt bara för det. Ta ju här, jag kommer inte så hårt. Är någon med på TV3 rank sen? Nej, jag måste gå ut tydligen sen. Men Gabbo och Emanuel då? Ja, jag kanske. Ja, jag Gabbo och dig.
Då kör jag, vad heter han? Jag blir inte osynlig nu, kärring. Jag tar sönder. Ah shit, kan jag få hjälp då? Nej, det ska ni inte göra heller. Ni ska inte ge mig någon hjälp. Vi är på väg. Ja, men vi är på väg, Vilman. Alltså imorgon, jag kickar det nu. Varför då? För du stör. Gör inte det. Jo, jag kickar honom. Gör inte det. Då kickar jag dig. Nej, jag tar bort honom. Så, ja, han är jobbig. Seriöst, lägg till han igen. Nej. Vi måste. Nej, han är jobbig. Alltså, han är bara med för att förstöra, seriöst. Jo, men det är bättre att ha en som kan göra någonting i alla fall. Någonting. Bara han 3-3-2, han har KS-at mig typ 2 gånger. När han KS-at mig en gång så var man ge en KS. Jag har 0-1-2, seriöst, jävla. Han ska inte vara med. Vet du hur man gör Brands combo? Japp. Ja, bra. Typ QW eller vad det är. Nej, WQ och så stunnas de. Ja, kanske var. Nej, jag gjorde en combo förut i alla fall. Jag gjorde allt. Imorgon går in i busken. Kommer ut. Och KS-ar bara. Mm. Vilken tid var det typ? Det vet jag inte, men det var typ kanske 10 minuter och sånt där. Hade du dött då? Nej, jag dog. Nej, jag levde. Hade du någon def innan? Nej, jag hade ingen def innan. Nu ska du gå ADC. Gå någonting du kan kosta nu. Nej, godkänn inte. Sätt alla på störa så att han inte kan ringa. Draven Nob. Han la upp en ult bara. Alltså han bara kastade upp en ult till random. Varför gjorde han det egentligen? Jag vet inte. Har du retats med dig kanske? Vad är Draven? Nej, ring inte upp han snälla. Ska vi skriva nej? Nej, Jolo skriver jag. Men minions, seriöst, vad är det för fel på allt i spelet? Så du, nu går han stealth. Kolla, han bara springer stealth där. Varför gör han det? Han vet att turret ser honom. Eller, han vet inte att turret inte... Han tror att turret inte ser honom. Era måste ju jävligt fidad. Ja, han kåsar mig. Som alla i laget har gjort, men ändå. Nu kom han också, nu bara jag springer. Men ni kan ju vinna genom era jävla fidade måste i. Men imorgon ser du, han står i buskarna tills han ser det. Ja, jag ser. Han ser tills han ser att han kan döda någon liksom. Kom igen då passiv, dumme jävel alltså. Gött, mitt första kill. Jag är 1-1-5. Jag måste bli skadad någonting. Tack Ash, tack. Det där var snällt. Du vill ha i din passiv. Ja. Det var därför du tackade henne. Ja. För att hon skadade dig. Man blir typ så, det är gatt när folk skadar mig. Du, fråga inte vad jag bygger, för jag har 4 items och jag har bara spammat någonting. Nej, vad bygger du? Jag vet inte, jag tror jag ska bygga en void staff. Jag tror jag ska bygga en hourglass och sen kommer nog en typ något random item. Sen en sån här ten grail grej, jag vet inte vad den ger. Det ger lite reg sådär. Det var allt möjligt. Nu pushar vi och vinner. Förra matchen vann vi på typ, jag spelade in i 27 någonting förra matchen. Eller 26 spelade jag in i. Vad gör måste i han nu nob? Han kan ju meditate annars. Ja, det kunde han också. Oops, där var turret, ja. Såg du vad gjorde, eller? Ja. Fan, vad squishy du är, Ville. Japp. Jag spelar... AP, jag är squishy. That's my name. Nej. Han krittar ju inte lite, eller? Han står till chief och hans... Q tillsammans skadar över 300 så att... Deathfire Grasp. Ska vi ha en sån? Nej, det vill jag inte. Gälla måste jag tubra som han överlever. Så jag är inte förvånad om han gjort det. Det måste ju du babbla om liksom. Ja, jo. Lalalala. Hoppas att demonen försvinner ur mitt liv. Jag vill inte spela med honom mer. Ja. Ja, det här är dåligt. Men den måste upp ändå för att spela 2 matcher nu.
Men seriöst, vad är det för fel på Draven? Kolla, kolla Draven stats och sen kollar du på GP stats. Draven här nu då, 1-6. Ja. Kolla GP 6-4. 6-4, ja. Det är därför GP typ... Jag hade halvt HP, GP la en kuba, puff, så var död. Nej, jag vill kåsa. Jag når inte. Men jag stämmer på att jag är squishy, men jag orkar inte köpa HP, det tar för lång tid. HP är svindyrt verkligen. Nej, det är det inte. Jo, det tycker jag. Det är det dyraste, eller billigaste nästan. Nej, det billigaste är typ AD. Nej, det är typ reg och sånt. Är du dum? Reg och sånt där är billigt. Det är svinbilligt med HP. Nej, regg är mycket billigare än att köpa reggsaker. Men vad gör du, Manuel? Vad gör du, Manuel? Det är därför han inte ska vara med egentligen. Nära. Ja, nästan. Varför ska de hela tiden flytta på sig? Också, han är shit. Imorgon inte här, va? Där kommer en ult till, tror jag. Men vad... Alltså, seriöst, hans Q och hans Soltic Chief tillsammans nu skådar. Triple kill, penta och kul! Du får penta, hoppas du får det, hoppas du får det, hoppas du får det. Nej! Nej! Gött gubbe! Gött KS penta! Seriöst gubbe, det där var nice! Åh, vad OP gubbe! Fattar min puls slår nu, eller? Nej, för fan vad tråkigt, måste ge alltså. Sorry skriva, men gå inte... Gör en kubo så istället för att använda massa ability så går därifrån liksom. Men nej. Han inte kåsar din penta. Så jäkla nära var jag också. Ja. Fick du nästan penta? Japp, han fick kvadra. Och kåsar måste i. Japp. Ja. Han har en kub. Fan. Ja, han gjorde ganska mycket. Han har en kub och sen en e på den sista kämpen. Jag har i alla fall försökt jätte med liksom pentan. Inte bara en... Ja, det var min första pentan någonsin. Japp. Eller ja, PvP då liksom. Men nej. Jag har vunnit i main champ av allting. Jag blir på såna här gubbar alltså. Ja, vad arg jag blir på såna här gubbar alltså. De är så himla fula liksom. De bara kör fult spel hela tiden liksom. Det är fult alltihop. KS-an penta med flit eller? Ja, nej, jag tror inte han gjorde det faktiskt. KS-an gjorde han inte riktigt så, men han liksom... Åh, han går för kvadra, han går för kvadra. Han går också, han går... Åh, måste ge! Ser du inte? Han fick kvadra kill. Måste jag få penta? Bitch! Fick han penta? Nej, KS-are. Vem KS-are? Jag la en kul. KS-penta. Sorry, man. You too, man. Nu vinner vi. Nej, Evelyn och GP vill leva den, men skit det. Alltså när jag började spela och jag inte visste om GP var range eller jag trodde först att GP var range i och med att han hade en pistol. Hur länge ska hans ult ligga i, seriöst? Jag tänkte bara hjälpa till faktiskt, men det blev inte så. Det tog som min ult runt bland alla. Men double kill igen, ska jag sluta få kills någon gång eller? Jag tror inte det. Det är snart Gabbe får penta, eller kvadra. Gabbe fick kvadra typ 22, eller kanske 18-19 minuter. Har du passiv, Gabbe? Nej. Okej, då är det dumt att stå kvar. Och så KS han var typ nästan KS han var sida. Ja, han kunde vara schysst och gett honom, men... Nej. Men vi vinner när som helst. Du fan dubbel. Du fan trippel! Ja... Herregud, hjälp mig då, Draven, i nob. Han fick ingen penta! Nej, jag vet, du sa det. Ja, jag såg det. Så jävla nära penta killar.
Han yep. skyllade sig själv. Han koala, han kunde gett mig penta. Men... Han vill inte ge Gabby penta. Du vill inte vi ge honom ett penta. Så att... Man ser ju okay. så här. Om vi ger en penta. Då ger man bara. Dung, dung, slår så att den har pyttelite HP kvar. Och sen så backar man undan. Men måste ju vill gå på. Och därför gick vi på det. Ja. Vad gör Emanuel? Jag vet inte. Det var så jag fick penta med Trinda. För jag först fick jag Quadra. Mm. Sen så letade jag upp Draven. Precis några sekunder efteråt. Och så hoppade Aatrox på. Och gjorde, vad heter det? Skada han hur mycket som möjligt. Och så kom jag fram och bara ia och fick penta. Nu måste jag sätta Quadra igen. Har han köpt Infinite Edge? Infinite Edge? Imorgon då typ. Första gången de har köpt den där tanden. Man har köpt tanden för första gången. Snälla, någon får penta igen. Han får Quadra kill igen om inte någon kåsa. Nej, det får han inte. Han får Quadra. Han får trippel får han. Jag fick Quadra kill igen. Seriöst, vad är det här för bra match? Vad fan? Han kunde gett honom. Good. Vad heter filma in? Jag såg när du kom. Vad heter filma in? Filma in. Jag såg när du kom hans penta. Mm. Vad skrev han då? Han bara sur man, jag bara go and put it in your bed. Nej men alltså vi måste iskebli vara en asur. Ja, nej, det var jag som kåsa så att. Eller han skrev exe gjorde han och sen blev han sur. Men seriöst, varför är min passiv så dålig? Den ska jag, den brukar... LEGENDARY! Se till och... Va? Nej! Ja, fast vi har spelat i 23 minuter, vi... Men sen säger vad de har så kan jag lägga upp dem sen ikväll. Filmar ni in eller va? Ja. Jag ska bara säga vad den här grejen. Skriver jag någonting eller? Ja visst. Jag kan ju säga penta killa alltså. Jag kommer upp till dig Gabbe. Ring upp eller? Kom upp till mig. Jag ringer upp i Manuel. Ja, vänta. Jag ska bara säga vad detta. Vad tror du?